Det försvann. Jag tror att vi tar Viva Vi, för nu håller jag på och trycker omkring här. Mm. Vad vill du säga om Viva Viva Vi-låten? Viva Vi vill jag säga om att det är en gammal låt som jag träffade en låtskrivare som heter Mikael Saxell, som har skrivit många, många fina låtar. Han är speciellt stor i södra Sverige. Mm. Och han har skrivit till Lasse Stefans mycket, vet jag. Och sånt där. Ja, okay. Och han ville göra ett samarbete en gång då, så då fick han text av han, och sen gjorde jag melodin på den här låten, och så snart ska jag höra då. Mm. Som heter Viva Vi. Och sen är ju då nästan alla ute, så Maria är med i bandet. Mm. Ja, videon är full med mig. Ja. Mm. Och den här videon då är det fulla människor som vi har gjort i karantän. Ja, just det. Det blir att de är, precis, de är i Norge. Ja, fick ni kamera skicka till er? Eller hur? Ja, vi skickade filer, alltså bildfiler då, från mobiltelefonen, och gjorde en video av det. Ja. Varför, hur gör vi nu? Vi måste ha något roligt liksom. Ja, jag såg att era tavlor var i bakgrunden. Ja, ja, precis. Visst, man får inte vara dum. Nej. Det såg jag igår kväll. Alltså, ja, just det. Just det. Och sen spelade vi in den i Norge, bakgrunden, och så fortsatte jag på distans och gjorde saker. Så åkte vi upp i sväng med mina småbarn och åkte lite pulka och sånt där uppe i Norge, innan de stängde Norge helt. Ja. Och så hann vi göra lite sång, så gjorde vi klart den här och släppte den som singel, tänkte vi då, som den norsk-svenska konstellationen då. Det är ett band som är stort i Norge, eller hur ser du? Ja, nu har jag tagit lite olika musiker, men jag jobbar även med, det här är väldigt komplicerat, jag jobbar med ett band som heter Blått och Rått. Ja. Som är delar av mitt band, kan man säga. Ja. Så det är inte alla i det bandet då. Och sen har de ett egen karriär då, som sjunger på nordnorsk då. Ja, just det. Och de har gått väldigt bra. De gillar svensk musik, tror jag. Ja, väl, det gör det Norge med taget. Ja. Det är de som sjunger på svenska. Jag gillar jag ha typ. Sen. Ja, jag sen är det stopp, brukar det vara. Ja, jag kommer inte på något. Tills Marcus och Martinus kom då. Då gillar alla svenska. Ja, just det. Där fanns det ju någonting. Så där har du vänt lite. Liksom. Ja, precis. Vänt. Men annars så tycker de om svensk, när folk sjunger på svenska helt enkelt. Men Lundell, han stod i Norge. Ja. Ja, ja. Okej. Okay. Så där har vi ju gjort massa festivaler och sånt där. Och, ja. Och där likar de Ulf, vet du? Ja! Okej, det är roligt att höra hur de... Det är Uffe i Sverige. Jag tycker inte om Uffe, men... Nej. Men det är liksom mycket Uffe. Ja, Uffe. Det blir lite mer så här... Pojkarna längst fram. Ja, just det. Så den, retorik. Den tiden, ja. Uffe, och lite så. Det gick någon rykte om när Evangelin släpptes. Mm. Som att det var ett gäng... Att det fanns ett gäng som var inköpta för att vara längst fram eller något sånt. Asså, men det gick som rykte. Alltså Lundell var så nervös. Ja, det var det. Hur kan det vara? Ja, det är mycket roligare. Så. Men vi spelar den låten här också. Stunden är mer speciell. Stjärnorna lossar grått. Ja, det har ju här också. De här svaren. Ja, precis. Snygga som fan. Mot en stilla helig natt. Tillsammans får vi kvar. Mina gjort här som slidare. Filmar du och jag. Nej, det är jävla bra. Jag får de här låtarna. Jag tror att det kom med, för jag var inte så enkelt för det. Då kom jag om den där i mars i sitt. Och det är skitbra. Ja, nej, alltså. Jag hoppas att den kommer gå i Norge, ja. Vi ska landa upp den nu på portalen, tänkte vi. Mm. Och skriva att följ är beredda till radiostationerna och reda på alla producenter. Och... Ja, P4... P4 musiken, de har ju sina, jag tror det är 5 stycken. Mm. Så man kan skicka, man laddar upp det på portalen, så kan man skicka enskilt i dem. Ja, det är det vi gör också. Ja.
Fast då får vi ta finnumret eller de gifta länderna. Ja, precis. Ja, du, det har man gjort några gånger. Ja, det har så något inlägg nu på Instagram. Och jag hörde under min stjärna på Instagram. Så kom upp minnen och det är gammal låt under min stjärna. Det är så 84. Ja. Ja. Jag har gjort om den några gånger. Ja. Ja, det var det här. Ja. Jag bara hänger på det. Ja, ja. Janne Bark och hans, det var det något halvnorskt band nu då, eller? Ja, det är två svenskar och resten norrmän. Ja, så blir det. Så det har drog med de här konstellationerna man har gjort. Det, ja. Ja, den här Greenflow-konstellationen bland annat och sen den här konstellationen. Ja. Jag fattar inte hur du kan hålla reda på allting. Det kan jag inte. Nej, hur går det? Därför Maria är här. Jag tänker mest när du ska spela. Ja, ja. Alltså, så vi... Jo, man tänker absolut... jag tänker så här, det var så mycket regler på 80- och 90-talet. Man ska, det får man inte göra, det är inte rätt för dig. Och det ska man göra, och det får man inte göra. Mm. Det där är rätt för dig, och där ska du inte vara, för där får du inte vara. För ja. Ja, det var mycket sånt på... Och nu tycker jag att det känns som att skit i det liksom. Mm. Utan man jag är trött på sånt. Jag vill ju göra vad jag vill istället. Ja, alltså jag i fredags tror jag av en slump så började jag prata med en tjej som hon har startat ett eget bolag, produktionsbolag, och sen har hon tagit en artist från sitt mediebolag. Mm. Jag vet inte riktigt hur hon fått loss honom, men i alla fall så jag bara, ah, nej, men alltså vi är inte stora, men vi, visst jag kan spela låten åt det och sådär. Mm. Men du har ju P3 alla de där grejerna, det måste du ha. Så frågar man, vilken inriktning får jag rikta mig till? Ja. Jag bara, det där lät gammalt. Ja. Liksom. Alltså, nej, jag riktar mig inte till något speciellt. Utan... Nej, det är inget spännande om man tittar på alla playlists som kommer fram på Spotify till exempel. Och, så kan det vara en salig bland det, och jag älskar ju det. Mm. Ja. Faktiskt, ja. När det är det. Då har väl det här programmet P4 Plus som riktar sig, känner till det, den kanalen. Det är en sån nätkanal som Public Service har fått framtaget då. Ah, okay. Och då har de, det är från Lasse Lundahl till The Who liksom. Ah, ah. Alltså det är riktigt... allt möjligt. Jag tycker om den blandningen ibland när det liksom är det oväntade. Ja. Jag tänker att det ja, det är mycket sånt nu. Jag tror att... Så inriktningar är lite boring. Ja, det... Nej, men det är så här som man spelar upp låtar och sen kan de gamla låtar och folk bara, fan vad det var bra liksom. Mm. Jag vet mycket så här, man ser på nätet, åh, vilka bra låtar gjorde på 80-talet och så vidare. Så där, liksom. Ja, precis. Jag menar, det som pumpas ut nu är ju...
från mediebolagen, det är ju väldigt alltså, könlöst. Man vet inte riktigt vem som har gjort det. Ja, och det blir ju ganska platt också nu för tiden. För nu blir ju alla ljudbilden nu för tiden är ju mera lik, tycker jag. Alltså mera, den är inte så variationsrik som den var på 80-90 början av 2000-talet. Nej, det känns som att det är ett groove bara som man sätter på. Och det är väl alla att alla använder samma musikprogram och plugga. Ja, men det är samma loopar brukar jag säga. Ja, men det är lite så. Ja, för jag menar, jag kan ju lätt ta fram loopar som man kan använda sig av. Liksom att, men ja, det är jättekonstigt. Men som jag intervjuade Peter Kvint till exempel. Som, han använde sig av, när han slog igenom så skrev han låt. Först var han i Farbror Blå, men sen gjorde han en låt med Andreas. Mm. Och hela introt byggde på en loop som fanns i, som jag kände till då. Så jag var ju tvungen att dra upp det med honom längre fram. Så här. Men sen används ju inte, jag tycker inte syntar och sånt används speciellt kreativt. Det är väl lite grann det som vi är ute efter. Ja, precis. Precis. Men jag använder då bland, om man får på den här Save a Word-låten som jag har gjort, ja, på Streamflow-projektet. Som kommer snart. Ja, och det hade jag lite tänkt på synt. Men då försöker jag liksom vara kreativ och hitta på något roligt med det liksom. Ja. Men det är ändå gitarrerna som jag vill ska ändå måla, eller det jag kan bäst, man säger så. Ska jag, det vill jag utnyttja det också. Mm. Apropå måla, du har börjat måla. Ja. Ja. Måla inte bara musiktoner längre, utan måla tavlor också. Ja. Tavlor har man ju gjort, men inte målade. Men så att säga. Ja, det är på posten, så ska jag alltid köra med där. Ja. Har du gjort en tavla? Jag är inte från Göteborg. Nej, jag har gjort lite. Vi skulle göra det, börja 19 oktober, och den som du har köpt är en av de första faktiskt. Som, ja, men det är jättekult. Kul. Ja. Och då tänkte jag att jag skulle måla bara för att göra någonting utan att prestera. Jag förstår exakt vad du menar. Alltså inte ha någon som säger till mig, hur är du, det här kan du inte gå ut med, eller det här kan du inte göra sig eller så med. Nej. Och konstnärsbranschen eller artbranschen, den är mera friare på något sätt än musiken, kan jag tycka ibland. Ja. För det är ju ingen som står och knacka på huset, där kan du inte göra eller så. Det kan ju många försöka göra, men ändå är det betraktarnas öga som stämmer liksom. Ja. Jag hade något inlägg någon gång när jag berättade det för dig, tror jag. Att det stod, det där kan jag göra hemma, ja visst. Ja, men och då sa det, väl du så här, jag gör det då. Det brukar vara mitt svar direkt till folk. Ja, precis. För att jag höll på med, jag vet inte, Jackson Pollock, jag vet inte om du känner till honom. Han hade något som kallas för dropp metoden och det var ju svartvitt. Alltså. Och det var första gången jag såg det, så tänkte jag så här, men det där kan jag också göra. Mm. Och då började jag göra själv också. Men jag fick ju så här extrem kick av det. Som jag bara, oj då, var det liksom nästan så här, som man kan få av en låt liksom. Det är hög om man hör en skitbra låt liksom. Och då är det här med att det var ju helt fritt. Det var ingen som kunde säga åt mig att... Och jag har ju en kunnighet som, eller jag har en okunnighet som har blivit en kunnighet. Jag brukar säga till Maria så den målar så här, eller hon säger till mig att fan, dina färger passar så bra ihop när du gör på något sätt. Jag vet inte hur du gör. Och jag har ju fan en plan för jag ska få färgerna att inte passa ihop som möjligt. Jaha, jag vet. Så min okunnighet är att färger passar ihop. Jag kan inte det. Nej. Och då blir det bra då. Ja. Nej, men det är en paradox. Ja, paradoxen är det där. Det är lite märkligt, va. Och då blir det heller inte konstruerat. Nej. Och då blir det heller inte uttänkt. Nej, det är liksom... Så att jag försöker att innan liksom gå runt det liksom. Jag vill inte vara uttänkt. Nej, men det är... Utan det är samma med låtar också. Ja. Då kommer inte, de kommer från rymden liksom. Ja. Någonstans. Lennons grej. Ja, någon inspiration. Så jag får inte veta var den kommer ifrån. Nej. Den ska komma liksom... Märklig känsla. Att, ja, det är märkligt. Spontant. Och det blir ju oftast den bästa timingen också. När man gör på det på gitarr också. Man bara lirar. Mm. Tryck på rött och kör. Men det där krävs ju såklart att man har påtag. Ja, man kan göra så. Alltså, ja. Men instrumentet som jag berättade lite grann igår. Min kusin...
Han kunde spela gitarr på en gång i princip. Och jag på 100 år. Mm. Det enda jag lär mig, det är mina egna låtar. Mm. Och vi hade Bobby Ljunggren här som gäst. Det kan få en av hans böcker förresten. Yeah. Han berättade också att han är inte heller någon musiker. Folk kräver, ja men kan ni spela den här låten? Han bara, jag kan inte, jag kan bara spela mitt eget. Ja. Och jag glömde bort den låt jag gjorde igår. Ja. Så det var lite, lite grann det. Och det är också med... Så därför tänker jag att jag har svårt att härma någon, eftersom jag kan inte spela den, utan jag bara sitter och letar. Det blir så med konst också. Mm, att precis. Vem ska man härma liksom? Det är... Precis. Inspireras är ju en grej. Ja. Och det är nog bra. Ja. Alltså att gå på konserter och... Nu kommer jag återigen till Dreamflow, låten här egentligen, men den... Låten föddes ju av att vi var på en konsert i på London av The War on Drugs. Ja. Och det var 2018 tror jag det var. Ja. Mm. Och sen har den legat puttrat ett år, så kom den låten fram på det viset med det hela det konceptet. Men hur skrev du den från början då? Hur... Nej, alltså den kom. Ah, ja, den kom. Jag hade sett konserten och sen gick det någon månad eller två. Ah. Och sen liksom tänkte jag på konserten och tyckte det var kul och sådär. Och det är ingen låt som är lik någon låt, utan det är bara själva modet och stämningen som kom med liksom. Ja. Om du förstår. Ja. Så föddes den. Ja. Och det är, ja. Ska vi köra den då? Ja, absolut. Jag lyssnar på den här gången om dagen. Jag har fått noja på den. Mm. Alltså det är så vackert. Ja, jo, jag vet. Man kan lägga så här liksom, det är osynligt. Men det var inte meningen. Nej, och det är också sån här sak. Ja. Men alltså den här jävla... Första gången, jag fattade inte att det var du som sjöng. Jag har tagit in någon annan. Ja. Du kommer med sen i refrängen. Nej, du sjunger den här låten, vad gör du det? Jag minns att du körde på den här faktiskt. Jag har gjort så mycket nu, alltså nu. Jag har körat på många låtar. Ja, det blir så mycket så du kommer inte ihåg. Jag har körat på många låtar. Så länge som jag körar så färdiga liksom. Ja, jag förstår det. Jag gillar att sjunga. Ja, men det är kanon. Ja, det är så jävla. Nej, jag blir liksom, jag ryser varje gång. Du njuter själv av det. Ja, jag tycker den här är en av få låtarna som jag tycker är rolig att lyssna på den. Det här.
Ja. Jag bara, vad fan gör han liksom? Vad skithäftigt. Jag gillar det. Det kommer liksom som en jävla oss. Ja, ja, precis, precis. Och ja, det är helt sjukt alltså. Värdegrunder och... Ja, alltså att jag har tid och... Nej, ja, precis. Spelar ju du ju. Ja, ja. Ja, just det, det glömde jag. Ja, ja, så har vi lagt in lite humoristiska inslag i det. Jag tycker det var coolt. Eller? Ja, men det är så roligt på slutet, för då hör man ju det. Ni ska, ja. Eller ni skrattar och så går ni iväg. Ja, just det. Snyggt. Ooh. Ja, men det var faktiskt så mycket kul att spela in det. Ja. Ja, då fick jag in det. Perfekt, säger du på slutet. Mm-hmm. Oj, så. Ja, vi sitter och... Jag frågade Jan om han kunde, Janne, om han kunde njuta av sin egen musik. Mm. Just den här låten tyckte du att du kunde... Ja, den här liksom... Elvis Presley så sa det, tror jag, att han lät... om man skulle släppa singeln så lät han den gå så mycket hela tiden för att höra... Och skulle han liksom trötta på den efter en kort tid, eller efter en typ 10 lyssningar, så var det ingenting, va? Men kunna fortsätta lyssna på den efter det, så då släpper vi den liksom. Ja. Så. Och det här har gått bra mycket över 10 lyssningar för min del. Ja, för mig med. Jag har alltså lyssnat på det. Jag sa det när... Vi ska försöka förklara bakgrunden då, att du och Py var igår och... Vad kallas det nu då? Pio Bar kallar den konstellationen. Ja. Vad kallar man för det som ni gjorde? Var live? Det var det här Culture Aid Live heter projektet. Culture Aid Live. Ja, just det. Det var hashtaggen var Culture. Precis. Och det är ett projekt som de har startat i och med det här, jag inte vill säga i min mun just det. Så man får höra var och varandra. Corona, nu har jag sagt det. Ja, precis. För att kunna göra live-uppträdande via nätet, så kort och gott. Och då bygger det på att man ska kanske swisha in vad man tycker. Och en del har fast summa, en del har man swishar in vad man tycker det är värt. Och det har inte riktigt kanske kommit igång till fullo där. En del får bra ekonomi på det, en del får lagom och så vidare. Mm. Men om det blir någon framtid, det vet jag inte. Men det kanske blir en komplettering. Mm, det tror jag. Och det här har gått över så att folk... Det finns ju folk också som inte kan ta sig ut. Precis. Som är sjuka, som ligger i... Eller som har rullstol. Eller, eller ligger stilla i någon slags... ja, respirator eller whatever. Ja, precis. Men som ändå kan leva och se. Mm. Och det jobbar med till respirator i och för sig. Men dropp eller någonting fast... Ja. I sängen på något sätt. Mm. Så det är en sån hjälp har jag tänkt på. Kan vara bra. Ja. Och sen då kan man då kanske varva eller komplettera eller ha både och med publik och streamat. Ja, ja så, precis. Så handikappade